Vi har fått en leverans från Salomon till redaktionen på Freeride. Det ska vara en bindning i lådorna här. Jag förstår inte varför det är 2 lådor, men det kommer jag säkert snart märka. I den här videon så kommer vi packa upp bindningen och sen kommer vi åka till Salomon och montera bindningen på en skida. Och på Salomon så kommer också Simon berätta lite mer om bindningen och hur de har tagit fram den. Men vi börjar med att packa upp lådorna såklart. Välkomna! Så, då är det dags att packa upp Salomons nya bindning Shift då. Och Shift beskrivs ju att vara en hybrid mellan en vanlig alpin bindning och en täckbindning. Frågan är vad det är den här lilla kartongen. Skrivstoppers. 2 stycken. Shift kommer ju komma först hösten 2018 ut i butik. Och Salomon har meddelat att den kommer kosta ungefär 5 000 kronor. Nu går vi på huvudattraktionen här, den stora lådan. Monteringsanvisningar. Kan vi lägga här. Plattor som troligen ska sitta bak till på bindningen. Monteringsskruvar 2 stycken. Nu kommer själva bindningen då. En rejäl tådel. Och här ser man ju tydligt kombinationen här av en vanlig alpin bindning och en pin täckbindning. Den går från DIN 6 upp till 13. Och här ser vi också fäste för skarjärn. Häldelen således. Känns väldigt alpin. Och det ser ut här som att hälhöjaren sitter då i skrivstoppen. Vi får väl säkert svar på det när vi monterar bindningen på skida tillsammans med Simon på Salomon. Så. Det var allt i lådan. Ska ni få kika lite närmare på sakerna såklart. Så, nu har jag lite mer här monterat ihop då skrivstoppar med platta och så man ser hur hälare och sånt ser ut. Men nu sticker vi till verkstaden. Hej, nu har vi tagit oss till verkstaden och så ska vi montera Salomons nya hybrida turbindning Shift på ett par friåkningsskidor. Häng med! Då ska vi montera på Shift-bindningen här. Shift-bindningen har varit ett otroligt långt projekt. Vi har på med det tillsammans med våra atleter och ambassadörer i 7-8 år. Det är ganska komplext när vi letar efter så många olika typer av egenskaper. Vi vill att den ska vara användarvänlig för en väldigt hybrid massa av skidåkare. Så att tillverka tå- och häldel som ska fungera till allt detta, både om man vill tura men framförallt också om man vill chargea nerför, det är en stor utmaning.
då är bindningen på. Och jag tänkte försöka berätta lite snabbt vad som är de stora skillnaderna då, mellan en alpinbindning och en ren touringbindning och den här lite mer hybrida varianten utav vår nya shiftbindning. Så för det första så är den otroligt lätt att manipulera mellan de olika lägena. Så att nu befinner den sig i ett alpinläge, som ni kan se. Lätt, inga konstigheter. Pjäxa. Och där har du gåläge. Och det fina då är ju att helt plötsligt så kan du använda samma pjäxa. Men i tådelen så har du nu tagit fram pinnarna och 2 stycken olika gåläge. En full metavinkel på 90 grader och 2 olika lägen på ett climbing och ett platt läge då. Sen är det då väldigt enkelt att switcha tillbaka till alpinläge. Pang, där har vi låst den. Och likadant här. Pang, klara att åka utför. Det unika är ju då som sagt att vi har en multinorm-certifierad bindning. Så den klarar ju gripwalk eller VTR-bindningar eller vanliga alpinsulor. Så båda touringnormerna består ju egentligen av gripwalk och VTR och vanlig gummisula. Men sen även då funkar den ju väldigt enkelt med en alpinbindning. Och hemligheten sitter egentligen i att vi kan justera höjden, inte via tådelen. Det där har vi förvärrat oss tack vare att vi har integrerat pinnbindningar i tådelen bland annat. Men däremot så kan vi justera avstegen eller plattan på. Så vi kan lätt höja och sänka plattan. Genom att manipulera den på sidan på det här sättet så kan vi då anpassa den efter olika typer av sulor. Väldigt enkelt. En annan grej som är otroligt viktigt här då, det är ju att vi har skapat en tåelasticitet, så en elasticitet i vingarna på tådelen fram som är 47 mm, vilket är i paritet med våra traditionella friåkningsbindningar STH 13 och 16 då. Alright, då är bindningen påmonterad klar, redo att chargea ner för berget och klättra upp för. Den kommer att levereras i september, så det är lite snålt av oss att vänta så länge, men den som väntar något gott. Den kommer ligga på i runda slängar 5000 spänn. Och det vi vill göra det är att ge en så säker och så hybrid och rolig upplevelse på berget som möjligt. Och hoppas att ni kommer få svinkul med vår nya bindning i framtiden. Oj, är du fortfarande kvar? Nu har du kollat länge. Men nu är unboxingen av Salomons nya bindning Shift alldeles strax slut. Och vi är i december 2017 när det här spelas in. Under våren 2018 så kommer vi givetvis att testa Shift och se vad den går för, uppför och nedför. Och det testet kommer såklart på freeride.se. Har det gått så länge så ses vi i bergen. Ciao!